varmt liksom. Ja, ungefär så står i solen alltså jättelänge. Det går shit, och bränna sönder nu. Får se på dig då? Okej. Vi vill se Henrik vinka. Var börjar filma redan? Yeah. Jag har fått en post också, skitbra. Ja, nu är jag så här. Skulle kunna passa. Ställer bara lite lite. Ja, det är kraftigt. Ja, men så här blir det. Ja, jag får ju också bli ny. Jag tror att den här dagen tär på en lite. Man blir så här helt... Adrenalinet bara pumpar liksom. Det var såklart klockan 10. Vi har typ blivit tänkt att det är lunch på hela resan. Så... Nej. Vilket tid är klart? 1,50 va? Ja, det är långt kvar. Men vänta med tills de är uppe då. Ja, han vinkar ju. Ja, men alltså... Så att det inte tar slut. Ja, men vi kan väl göra... Men jag kan väl göra 2 filmer eller? Ja, alltså han är inte så mycket på minnet. Det där är allt som Okej. sparas. Ja, han är